Tack för det. Jag heter alltså Jonas Sjöstedt. Jag är partiordförande för Vänsterpartiet. Och ännu en gång så ska Vänsterpartiet i Angered dela ut Angeredspriset till en förening eller till en person som har gjort någonting viktigt och någonting bra för Angered. Och snart ska jag presentera vem årets pristagare blir. Men först går allt. Vi har de senaste dagarna haft mycket diskussion om vad som händer i de svenska förorterna runt om i Stockholm och Göteborg och Malmö. Och för oss är det alldeles klart att vad vi ser händer i Sverige, det hänger ihop med någonting större. Att Sverige har blivit ett mer orättvist land. Det är väldigt många unga som vill ha ett arbete, inte kan få det. Det är många stadsdelar som har riktigt bra skolor. Den service försvinner från många som behöver det. Och vi tror att en riktig lösning på lång sikt handlar om rättvisa och likhet. Och att alla ska ha det lika bra runt om i vårt land. På det sättet ska det inte vara någon skillnad om skolbarn börjar skolan i Örgryte eller i Angered. Alla ska ha en bra skola. Ungarna ska ha rätt till ett bra arbete. Vi ska ha bra bostäder och seriösa hyresvärdar. Det tror vi är en verklig lösning på den diskussionen som vi ser nu runt om i Sverige. Och det finns många som arbetar med det här varje dag. Många som är vardagshjältar. Som jobbar ständigt jämt för att göra saker och ting bättre. Det är några sådana vardagshjältar som ska få 2013 års Angeredspris. Den här föreningen som får det här priset, de jobbar varje dag med läxhjälp till barn som behöver det, med språkkurser till exempel, med hantverk, med studiecirklar, med folkhälsa, med mycket många andra saker också. Och det är en förening som verkligen finns i den här delen av Göteborg. De är aktiva i Hjällbo, i Hammarkullen, i Lövgärdet. Och de arbetar i snart 20 år med de här frågorna. Föreningen heter ABC, Arabiska bokstavscenter. Och jag välkomnar Amir och de andra upp på scenen för 2013 års Angeredspris. Välkomna! Hej, jag heter Amir Sedayo. Och först jag säger marhaba med lugan arabia. Jag vill tacka. Jag vill tacka också medlem i Arabiska bokstavscentret, personal i Arabiska bokstavscentret. Alla deltagare, de kommer att driva verksamhet. Också jag måste säga stort tack till AVF, Mirza Talibi. De lämnar stöd till Arabiska bokstavscentret 20 år. Jag vill säga tack till alla. Vi hoppas vi vinner nästa val, nästa år, röd färg, varandra. Tusen tack till alla. Tack till er.